God morgon allihopa, mitt namn är Marcus Acosta. Jag har varit i transportvärlden i cirka 15 år nu och de senaste 4 åren hos ett logtech-företag som heter Alpega. Så under de kommande minuterna kommer jag att prata om olika aspekter på logistiken som har en gemensam nämnare, nämligen logtech. Så jag kommer att börja med en tillbakablick och sen får jag prata om utmaningar och trender, men även teknologisk support inom logistik och transport från vår synvinkel. Bra, kan vi köra igång? Först vill jag lyfta fram den väg vi hade tills vi kom till den punkt där vi är idag, genom en kort tillbakablick i transportvärldens historia. Innan jag gör det vill jag bara klargöra var vi är idag. Och som ni är väl medvetna om är 2023 ett markant annorlunda år gentemot hur saker och ting var under 2022. Då vi fortfarande upplevde nya prisrekord i pandemins namn. Nu är vi till exempel på en prisnivå som det var innan corona och transportkapacitet är inte verkligen ett tema att prata om. Men man får man betala för. Så man, när man tar det billigaste transporten får man inte vara förvånad och varorna inte kommer fram. Ja, man kan väl säga att det gick otroligt snabbt under 2023. Efterfrågan gick ner, därmed gick kapaciteten upp och där är vi idag. Men när ekonomin svänger upp igen, då sitter vi där och igen och pratar om kapacitetsproblem. Så en liten tillbakablick i historien. Jag tänkte inte föra en historielektion idag, utan i stora drag gå igenom vad vi sett hända genom transportindustrin de senaste 200 åren. Och nu kikar på den industriella revolutionen från industri 1.0 till industri 4.0. Så har det skett betydande förändringar. Industri 1.0, 1800-talet. Ånglokomotiv och ångbåtar ersatte häst och muskelkraft. Förändring, snabbare och mer effektivare transportmedel. Industri 2.0, ungefär tidigt 1900-tal, bilar och flygplan blev vanliga med elektrifiering av järnvägar och andra transportmedel. Förändring, massproduktion. Industri 3.0, andra hälften av 1900-talet, datorisering och automatisering. Så containerskepp och containerterminaler revolutionerade sjöfarten. Förändring, datorisering möjliggjorde förbättrad spårning och hantering av varor. Industri 4.0, det är där vi är nu. Digitalisering och Internet of Things. Implementering av IoT för smarta transportsystem. Förändring, digitalisering möjliggör realtidsövervakning av varor och fordon. Vilket leder till en bättre spårbarhet och snabbare svarstider på problem. IoT möjliggör också kommunikation med olika enheter och system. Vilket effektiviserar transportprocessen och minskar risken för fel. Och som vi ser har varje industriell revolution introducerat nya teknologier och effektiviseringsmetoder som har omformat transportvärlden. Vilket har haft en positiv inverkan på global handel och ekonomi. Även om det sett som positivt av många människor innan revolutionen. Bra, nu är vi uppvärmda för att ta lite tunga teman. Nu kan vi börja ta tag i det här. Så låt oss prata om utmaningar och trenderna idag inom logistik. Det kommer alltid finnas större faktorer inom logistiken. Om det är politiskt som Ukrainakrisen, ekonomiskt som de höjda oljepriserna eller rent fysiskt på grund av trafikstockning eller olyckor på vägen. Jag skulle kunna stå och prata om utmaningar en hel timme, men det hade också varit ganska så deprimerande. Och så mycket tid i rampljuset har jag inte idag, så jag får fokusera på ett par saker. Just nu pratar de flesta om brist på kvalificerad arbetskraft inom transportvärlden och riskhantering vid planering av transport. Om varan inte kommer fram till kunden får producenten inga pengar. Om det inte finns någon i bakgrunden som planerar transporten blir det ingen affär alls. Om du pratar trender som handlar främst om att tackla dagens utmaningar och samtidigt hålla kunderna nöjda, vilket blir svårare och svårare för varje år. Då vi förväntar oss att hantera mer och mer transporter varje år som kommer. Hamnen Amsterdam hanterar cirka 14 miljoner container förra året och förväntar sig att det här kommer att öka då till 21 miljoner container per år inom kommande år. Och det är en kraftig ökning av transporter på en väldigt kort period. Infrastruktur och personal, det är bara en del av deras strategi. Resten är digitalisering av processer och automatisering. Och det här är ett bra exempel på hur en hamnoperatör reagerar på deras utmaningar. Man skulle nästan kunna säga att världen behöver de här utmaningarna för att komma på nya lösningar som inte fanns tidigare. Vilket leder till nästa tema. Omstörande teknologi. På den här bilden ser vi ett par exempel som jag hittar på internet. Flera av de här omstörande teknologierna, eller så kallade disruptive technologies, påverkar olika branscher och samhället som helhet. För att ge ett par exempel så har vi artificiell intelligens,
Internet of Things, blockchain, kvantdatorer, genredigering, förnybar energi, augmented reality eller 5G-nätverk. Och det, de här grejerna, de öppnar ju dörrar för innovation och nya möjligheter samtidigt. Samtidigt som de ställer utmaningar när det gäller etik, säkerhet och integritet. Andra trender som vi ser är också elektrifiering och autonomi, digitalisering, hållbarhet, e-handel och delningsekonomi. Jag har listat en del saker som händer just nu, men ibland vet vi inte exakt vad teknologi betyder för oss. Det vi tror är ibland långt ifrån realiteten. Vi har till exempel inte flygande bilar som man förutspådde för 50 år sedan. Men livet har blivit lättare genom datorns och telefonens utveckling. För att inte prata om internet. Och då kommer vi till problemet också. Hur förklarar vi en potentiell utveckling till någon som aldrig sett eller upplevt det? Att göra det begripligt och förklara värdet av det för någon som inte är insatt. Jag gör gärna liknelsen med hur man förklarar för en grottmänniska som har sina dagliga rutiner hur vi som människor arbetar idag. Vi bägge två upplever stress i vår vardag, men helt annorlunda. I grottmänniskans ögon lever vi som gudar. Ja visst, har teknologin hjälpt oss i många avseenden, men det har också lett till vissa förändringar på jorden och naturen också. Vilket är inledningen till nästa tema, växthuseffekten. 75%. Så enligt Europeiska miljöbyrån är energisektorn den största källan till utsläpp av växthusgaser i Europa. Specifikt är förbränning av fossila bränslen för el, uppvärmning och transport ansvar för majoriteten av växthusutsläppen i den europeiska unionen. 2019 rapporterade EEA att energirelaterade CO2-utsläpp stod för 75% av det totala utsläppen i EU. 75% på grund av vår nya livsstil som är väldigt energiintensiv. Visste ni att 8% av den globala CO2-utsläppen är direkt kopplade till transporter? Det betyder att det vi gör idag har en påverkan på jorden. Nästan 90% av alla företagsledare förväntar sig att investera i hållbarhet och över 90% av våra kunder tror att det kommer ha betydande inverkan på deras verksamhet inom 5 år. I dagens affärsvärld är effektiv transporthantering avgörande för företagsframgång. Att säkerställa produkter levereras i tid, till rätt plats och till minimal kostnad. Det är en utmaning som många företag står inför. Så nu kommer jag prata om lågtech-ämnet TMS. TMS. Vad är TMS? Transport Management System är en teknologisk lösning som revolutionerar hur företag planerar, koordinerar och optimerar sina transportoperationer. Genom att integrera olika delar av transportkedjan, inklusive planering, spårning, rapportering och analys, möjliggör TMS en sömlös och effektiv hantering av företagets logistik. Men jag har bra nyheter. Det finns redan idag. Även om många saker utvecklas för att bli enklare och bättre. Om man försöker få konstgjord intelligens att göra jobbet, så är skillnaden att jobba inom logistik med eller utan TMS enorm. Och det är främst 4 delar som jag vill lyfta fram idag. Så nummer 1 är inköpsdelen. Istället för Excel, e-mail, telefonsamtal är allting centraliserat och förenklat i en plattform. Sen har vi nätverksoptimeringen. Så genom att jämföra kostnader och utsläpp för olika transportsätt genom så kallade what-if-scenarios kan man analysera hållbara val och så minska sitt koldioxidavtryck. Och nummer 3, planeringen. Så genom att optimera rutter för godstransporter reducerar antalet kilometer och det tillhörande utsläppen. Så genom att använda trafikdata i realtid och ruttoptimeringsalgoritmer kan vi identifiera de mest effektiva rutterna för varje leverans. Och det är inte längre framtidsmusik. Och nummer 4, bokningen. Så genom att optimera resurserna på lagret och kapaciteten kan Alpega TMS hjälpa till att minska antalet fordon som behövs faktiskt för att transportera varor och minska utsläppen. Så låt oss tänka på TMS som en katalysator för framgång och inte bara för att förbättra hur vi hanterar transporter utan hur vi driver våra företag. Genom att implementera och utnyttja TMS fullt ut är vi inte bara på väg mot en mer effektiv och hållbar framtid. Vi positionerar oss också som en ledare inom den digitala transformationen av logistiksektorn.
TMS är även ett kraftfullt verktyg för att minska utsläppen från transporter och mildra effekterna av klimatförändringarna. Så här har jag lite statistik på hur vi redan idag hjälper våra kunder. Vår fraktbörs kan hjälpa till att fylla lastbilen och minska tomma kilometrar, vilket minskar utsläpp med genomsnitt 25%. Nummer två. Byta transportmodalitet från väg till järnväg kan minska CO2 med upp till 95%. Nummer tre. Genom att använda gröna alternativ för icke-brådskande laster kan du minska upp till 40%. Nummer fyra. Genom att använda en samarbetsplattform, integrera leverantörer och åkerier, öka lastbilsoptimeringen, så minskar du CO2-utsläppet med upp till 52%. Nummer fem, också min absoluta favorit. Genom att bara välja ett grönare transportalternativ som tar en dag längre, så minskar du CO2-utsläppet med upp till 30%. Jag hoppas jag kunde ge er en tankeställare idag. Om ni vill veta mer hur vi på Alpega TMS kan hjälpa er och er organisation, kom förbi och snacka med oss. Tack så mycket.